Hej hej på er, jag hoppas allt är bra med er. Idag så är jag tillbaka med en ny video och idag är det en ny MTS-video. Så vill ni se vad jag har gjort slut på för några produkter och vad jag tycker om dem, så fortsätter ni att kolla. Och jag har gjort slut på två produkter ifrån Mayo, jag tror man uttalar det så. En foundation som heter Long Lasting Beauty Skin, All About Perfect Makeup. Och det här är i färgen 00. Och den här var jätteskön att ha på huden. Den var dock lite gul för mig, vilket var synd. Och det här var den ljusaste. Men den kostar typ 60 spänn eller något. Den är jättebillig och superbra. Oj, ursäkta. Men den är jättebra och blir jag lite varmare i hudtonen, alltså får lite sol på mig, så är den här perfekt. Och då kommer jag definitivt att köpa om den. Och sen hade jag också ett puder ifrån samma märke, som var antibakteriell powder. Det var transparent. Superbra. Och det här använde jag även på en annan foundation. Och resultatet blir så otroligt fint. Jag såg helt flawless ut i ansiktet. Alltså superbra puder. Så det här kommer jag definitivt att köpa om. Och jag vill även testa deras andra kompakta puder, som bara är transparent också. Sen har vi en produkt ifrån NYX och det är deras Control Freak Eyebrow Gel. Och den här har jag haft jättelänge och den är jättedryg. Sen glömmer jag att använda den lite mer, för mina ögonbryn är inte sådana som ligger lite överallt, utan de brukar hålla sig på plats. Men nu har jag äntligen gjort slut på den och den är superbra och jag har redan köpt mig en ny. Det är ganska mycket makeup relaterat i den här, men jag har också gjort slut på en brush cleanser for makeup brushes ifrån Kicks egna märke. Och den här har jag köpt om, för den är superbra att ha och bara tvätta av sina sminkborstar lite lätt när man har använt dem. Om man vet att man ska använda dem dagen efter eller snart igen. Sen ska man inte ersätta den här mot att tvätta sina borstar, men den är bra att ha i nöd helt enkelt. Sen har jag två puderprodukter ifrån TK. Och det ena är deras foundation i Peach 2. Superbra mineral foundation, älskar den. Blir fint resultat, dock passade den inte mig nu i vinter, eftersom jag blev väldigt torr och då blir det väldigt flagigt. Men när jag hade fått lite mjukare och inte så torr hud, passade perfekt och superbra på sommaren. Och jag tror jag får beställa en annan färg dock, men TK är superbra och jag vet att de har gjort om sina förpackningar eller innehållet i dem med. Och sen så även ett matt finish puder ifrån TK, superbra, lägger sig jättefint på huden, finkornigt. Jag kommer definitivt att köpa om produkterna ifrån TK. Jag har ännu en gång också lyckats göra slut på ett läppbalsam, och det här kommer ju från Birds Bees i doften mango. Nu håller jag den upp och ner på. Superbra läppbalsam. Oj, luktar jättegott. Mango. Jag kommer definitivt att köpa om det här, men det får bli när jag har använt upp mina andra. Till sist så har jag gjort slut på min absoluta favoritfoundation och det är Too Faced Born This Way. Alltså, jag gråter. Det här är min absoluta favoritfoundation. Den är dyrare, men den är absolut värt pengarna och den håller otroligt länge. Jag hade nog min i ett år, tror jag. Och jag använder den mest vid speciella tillfällen. Men superbra foundation och jag kommer absolut att köpa om den här. Det här var alla produkterna jag har gjort slut på. Jag hoppas ni tyckte om videon. Glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så ses vi snart igen. Hej då!